Tjena hörni, då är det dags för 11:e och som det ser ut just nu, även sista delen av På spåret i Bibelns värld. Får vi se om jag tar upp det här längre fram eller hur det blir. Men, ni känner till det, jag säger några ledtrådar som beskriver en plats som nämns i Bibeln. Ni försöker lista ut vilken plats det är som jag beskriver. Och så får ni ändå skriva i kommentarsfältet sen hur många poäng som ni faktiskt fick. Och mellan ledtrådarna så drar jag några ackord på gitarren. Är ni med? Då frågar jag, vart är vi på väg? För 10 poäng, vi är på väg till en plats som saknar officiella uppgifter om antal invånare. Men har du kommit till den här platsen så är du nog fast där. För 8 poäng, vad har ett senapskorn, fina pärlor och en bröllopsfest gemensamt? Liknar de varandra? Jag skulle faktiskt påstå att vår plats nämns vid varje gudstjänst. För 6 poäng, en plats jag tror att de allra flesta vill komma till, men inte nu utan sen. Det är omdiskuterat huruvida man får ta med sig hundar till den här platsen, men så länge skatten är betald ska det vara okej. Eller hur var det nu? För 4 poäng, står man ute och tittar uppåt så tittar man mot, ja, samma namn som vår plats. För 2 poäng, vår fader, du som är i... Ja, vad heter platsen? Då kommer här facit. Troligtvis har ni redan listat ut att platsen som jag var ute efter är himlen eller himmelriket. Och jag tänker att jag går igenom ledtrådarna också. 10 poäng. Det är ju förstås oklart hur många som faktiskt befinner sig i himlen. Och har du väl kommit till himlen är det inte särskilt troligt att du återvänder. 8 poäng. Senapskorn, fina pärlor och en bröllopsfest har Jesus använt som liknelser när han pratar om himmelriket. Himlen nämns när vi ber vår fader. Den inleds ju, vår fader du som är i himlen. Den här bönen ber vi i alla gudstjänster. 6 poäng. Och då är det för att citera 2 kända låtar. Alla vill till himlen men få vill ju dö. Och... får man ta med sig hunden in i himlen? Änglahund heter ju den låten av Hasse. Då ska vi se, 4 poäng. Man tittar ju mot himlen när man tittar upp. 2 poäng, då är ju det som följer. Vår fader du som är i himlen. Bra jobbat hörni, hoppas att ni har tyckt det är kul.